För många är bilden av tullmannen, kappsäcksöppnaren, snokaren som oförskämt gräver i bagaget och får oss att känna oss på något sätt förnedrade. Men den här verksamheten som är påtaglig vid hamnar, flygplatser och gränsstationer är bara en liten del av det som Tullverket sysslar med. Verksamheten är omfattande, åtminstone räknat i pengar för staten. De närmare 2500 anställda inom Tullverket kammade senaste år in över 32 miljarder mark. Det blir cirka 13 miljoner per anställd, hög som låg. Innan vi går vidare, en tillbakablick på 3-4 sekler. Den tidigaste vittnesbörden om tullverksamheten i Finland härstammar naturligtvis från Gustav Vasas tid. Han som så värnade om rikets ekonomi. 1536 utgavs den första kända tulltaxan. Tullen hade och har fortfarande två huvuduppgifter. Å ena sidan att hålla staten med pengar, och å andra sidan att inverka på utrikeshandeln och sålunda på hela nationalekonomin. Under tidigare år då det ekonomiska livet i stort byggde på natura inkomster, så var tullen ett utmärkt sätt att få statens kista fylld med riktiga pengar som speciellt behövdes för att framgångsrikt kunna föra krig. Det svenska tullväsendet utvecklades kraftigt under 1630-talet av rikskansler Axel Oxenstierna. Avsikten var att öka statens inkomster, samtidigt försökte man koncentrera utrikeshandeln till ett fåtal städer, de så kallade stapelstäderna. Under 1700-talet började den ekonomisk-politiska målsättningen mer och mer inverka på tullverksamheten. Det här tog sig framförallt uttryck i tullskyddet, importförbud på en växande mängd varor. På så sätt försökte man främja den inhemska produktionen. Efter 1808-1809 års krig tillföll Finland Ryssland, och det här inledde också en ny period i Tullverkets historia. Nu fick Storfurstendömet Finland sitt eget tullverk, och tullintäkterna hamnade nu i Storfurstendömets egna kassakista. Vid gränsen till Sverige anlades tullbevakning, och bland annat byggdes Eckerö tull- och posthus på Åland 1828 som kejsardömets fasad västerut. Också vid gränsen mellan Finland och Ryssland inrättades tullbevakning, och Finland fick för första gången ett eget tullområde att bevaka. ...1901 stod tull- och packhuset färdigt på Skatudden. Ett hus som också är aktuellt idag. Det finns de som gärna skulle se att nya aktiviteter inryms i den vackra byggnaden. Från tullens sida framhåller man att byggnadens kulturhistoriska värde starkt förknippas just med tullverksamheten, och att man inte borde skilja på dessa två. Om tull- och packhuset, som är ritat av arkitekten professorn Gustav Nyström, stod den 10 februari 1901 bland annat följande att läsa i Hufvudstadsbladet. Redan det yttre av huset med dess små torn giver ett intryck av dess ändamål. Det är något av den medeltida hansans vederhäftighet och trygghet.
10 år tidigare inledde Edvard Bergman sin karriär inom Tullverket. Det var väl 1991. Så sökte han först extra det här tullverktjänst i Helsingfors. Men efter 2 månader så fick han vakansen. Och då kom han först till Helsingfors. Så kom han den tiden Petrograd. Där var han någon tid och lärde sig lite ryska. Därifrån kom han upp till Karunki. Och där blev det ödsligt. Och så tog han kontakt med, det var tyst och dött. Han tyckte inte om, trivdes inte där. Tog han till kontakt i tullstyrelsen, direktör Berglund. Och så hade han tur och kom till Räfsö. Och i den här boken här beskriver han hur trevligt det var att komma ner till människovänliga trakter. Och där i Räfsö var han som uppsynningsman och skötte om invisiteringen där av båtarna. Ända till år 1921 flyttade vi i maj till Helsingfors. Då fick han en fin vakans här på västra hamnen. Och där var han, ja han var ända till sin, tills han blev, tog avsked 1931 såg jag just här, jag var osäker med 31 var det här när jag såg det här förordnandena här. Kommer du själv ihåg någonting från den där tiden, från din barndom och hans arbete? Jag kommer ihåg från Räfsö, när vi får ut på, pappa får ut på rädden och visiterade in fartygen, så var det en del fartyg som vi slapp med, jag vet inte vad det berodde på. Ibland slapp vi och ibland slapp vi inte med. Och vi var flera barn så vi kunde inte bara med en i gången heller. Men där var vi nog när båtarna visiterades in, så sprang vi omkring och hade roligt. Hur tror du att han själv uppfattar sitt arbete? Jag ska säga att han var... Ja, jag kan inte skryta tillräckligt över honom. Han var ordentlig, samvetsgrann. Och trots att han hade mycket arbete i tullen, så han med såna här, vad kallas det, hedersuppdrag. Han var, skrev i Björneborgstidningen. Han var på kyrkorens högkvarter var han. Och ja, fullmäktige. Bland annat, jag menar, han också med sådant, trots att han var mycket, det var livlig trafik i Mäntyluot och hamn. Så att han skötte nog tjänsten så som man ska sköta. Men jag har ett minne, att, trots att han var laglydig och trogen, men ett minne kanske jag ska berätta, det var under förbundslagstiden, det var, jag tror det var 1922. Så han skulle ju övervaka förbudet, men att han var väl inte den enda som gjorde undantag. Så att när skepparna kom till jultiden in och han visiterade en båtarna, så kunde de tacka honom och överlämna en flaska och alkoholdrycker. Och det tyckte han om någon. Sen på vintern 22 hade han bjudit de två uppsynningsmän på kalas. Och det här och det blev sång och glam. Men när morgon kom sen så blev han orolig. Jag tror han var disponent i gården och tänkte att ja, nu finns det någon som anmäler honom att han har haft olagliga drycker hemma, så att det som blev över som inte hade gått ner i 3 uppsynningsmäns strupa på kvällen, så det får ner i kran. Under 1920-talet präglades tullverksamheten kraftigt av förbudslagen som trätt i kraft den 1 juni 1919. Spritsmugglingen antog otroliga proportioner och Tullverket stod inför en hopplös uppgift då det gällde att försöka kväva spritvågen som vällde in över landets gränser.
1930 grundades sjöbevakningen som fick hand om tullövervakningen på öppna havet. Förbudslagen röstades om kull 1932 efter en lång och besvärlig period på 13 år. En period som för en och annan var nog så lönsam. När det i början av 30-talet blev aktuellt för Nils Bergman att börja i förvärvslivet lyckades fadern Edvard få sonen att inse det fina med statlig tjänst inom tullen. Efter studier i Handelshögskolan inledde Nils Bergman sin karriär inom tullverket. Jag hade aldrig glömt pappas ord att sövde någon annanstans än till tullinspektor. Så att jag fick sedan inspektorsförordnande eller extra kallade, det var extra. Så att jag slapp det där båtvisiterande. Och på det sättet började min bana sen som tullinspektor, och det var i Helsingfors praktiskt taget hela tiden. Jag var en månad i Åbo, en månad i Vainikkala, ryska gränser, och en månad. Ja, det var de där två undantagena som jag var. Sen var jag i Helsingfors hela tiden och trivdes. Hur den utbildning fick ni då? Jag vill minnas det var 3 månader. Och där gick vi igenom tulltariffen och alla lagar som berörde tullarbete. Och det var ganska mycket. Sedermera kom det ut, det kom såna tjocka böcker på allt som berörde. Det som vi skulle kunna och ha reda på som behövdes vi iaktas vid importen av varorna. Men ni måste ju få utbildning också i det där varornas sammansättning. Ni skulle undersöka också livsmedel. Ni förde livsmedelskontroll också. Jo, och det gjorde vi på vårt sätt. Man tittade på varan, man inbegärde prov och tittade på varan, att var den i skick. Och så fick man lite prov på den och så smakade man lite. Och inte var det, alltså det enda som man kunde säga då var den... Var den kunde den säljas, hade den fel och sånt där, inte mycket annat. Nu hade vi ett litet laboratorium som man skulle undersöka med provrör och skaka om. Men det var mera lite. Sen kom laboratoriet till hjälp där på skillnaden. Så att man, var det någonting som man ville det här undersöka så... Ja, ett fall kommer jag ihåg som jag skickade till, om det var... Alkoholläget tog in ett nytt vin och de hade inte procentsatsen på det. Och så sa jag sen att ska vi skicka det till laboratoriet eller betala ni tull efter det var då någon viss procentsats, så var det högre tull. Då föreslog han att vi skulle skicka, vi skickade till laboratoriet och det kom svar och jag ringde. Och nu gav han svar sen kemisten, men sen sa han att nu var det lite osäkert att kanske vi skulle kunna få en flaska till hit. No, de fick aldrig den andra flaskan. Det var skämt från hans sida. Hur kontrollerades passagerartrafiken förr? Ja, den var mycket noggrann. Det var ju lite passagerare den tiden jämfört med idag. Så att faktiskt... Det var en liten passagerarpaviljong och där passerade alla. Det var en sån här lång disk där. Och från båten kom de dit till disken och nästan 100% öppna alla och visade vad de hade. Och det var ju en hel massa vaktmästare som utförde det där arbetet. Då, så att, det gjordes nog ganska noggrant. Det var möjligt den tiden när passagerartrafiken var så liten. Emigranterna var ett litet problem och de hade, när de kom från Amerika så hade de ju mycket åt bekanta här. Och det måste man nu ta på ett lite annat sätt. Man kunde inte vara så noggrann med den. Utan man fick se mellan fingrarna. Men att, nu hade de ibland så att de hamnade och betalade tullat. Ett speciellt problem som råkade inträffa under min tid var... Suomen joutsen kom från sin resa
Och då fick jag nog sån här redan på förhand för en båten var i hamn att där skulle det nog vara att hoppas att du skulle låta det gå smidigt undan. Att där är nog försvarsministeriet och alla, där, de får nog sina saker. Men att vi har nog haft som praxis att låta det gå många år. Så nu inte ska jag abonnera mig då heller inte. Så att det blev, jag tror inte det egentligen blev någon visitation utan de fick klartecken och det var utagerat och det var ju på sin plats det. Efter andra världskriget var utrikeshandeln länge reglerad. Det var fråga om ransonering. När handeln blev friare sänktes tullarna mer och mer. 1949 anslöts Finland till GATT, till det allmänna tull- och handelsavtalet. Långt senare, 1961, blev det fråga om EFTA och småningom försvann tullarna i handeln mellan EFTA-länderna. De sista 1967. Under efterkrigstiden var det bråda tider i tullen som hade för liten personal. Krigsskadestånden skulle betalas, försändelserna måste hålla tiden och importen ökade. Enzio Lönnqvist, numera tulldirektör vid Helsingfors tullkammare, började arbeta vid tullen i början av 1950-talet. När hela tiden utlandshandeln då också började sen öka, det på 50-talet. Sen var det ju först på 60-talet som den blev ganska fri, den här utrikeshandeln. Men det på 50-talet så var det tullinspektörerna hamna att arbeta övertid och i praktiken så fick de nog arbeta så mycket de ville och det var oftast fråga nästan om att om man bara orkar så kunde man arbeta dygnet runt. Det var inga förgränsningar för de här övertiderna och från den tiden så kommer jag ihåg en sån här liten historia. Det var en tullinspektör hade sedan skrivit sina övertidsräkningar och fört den sedan sina räkningar till dåvarande tullförvaltaren liksom han skulle göra för att få sen pengarna ut på de där övertiderna. Och tullförvaltaren sen så igenom de här räkningarna och sa att ni har ju arbetat 25 timmar i dygnet. Och utan att blinka någonting så svarade den här tullinspektören att det här han, jo jag har ju arbetat också frukosttimmen. Att det kanske liksom visar hurdana tider vi levde då i tullen. Sen var det ju så att det här småningom så utvecklade sig också de här fartygen och om vi nu exempel ser så där 20 år tillbaka så hade enormt ändrat sig med hela lastningssystemen. Dagens fartyg så funktionerar i flesta fall i så kallad roll-on, roll-off-system som långtradaren eller släpvagnarna rullas eller containerna rullas ut och hela vistelsen i hamnen så kan vara att det räcker enbart ungefär i allra bästa fall så bara knappt 2 timmar. Systemet ändrades radikalt. Istället för att vakta på varorna började Tullverket sikta in sig på den skatt som staten skulle få. Tullverket fick igen 1970 som uppgift att uppbära accis, tillverknings- och omsättningsskatt på inhemska varor. Själva tullintäkterna minskade i takt med att handeln blev friare och de största speditionsfirmorna och importörerna blev så kallade kreditkunder som kunde få sina varor direkt i eget lager redan innan de gjort sin anmälan för tullen. För mindre partier bildades tullterminaler och varan kan nu för tiden föras direkt till terminalen och lossas där. Först efteråt gör kreditkunderna sin varuanmälan och största delen av papperskriget utförs alltså av kunden själv. Här efter så blev situationen sådan att vi överförde det här arbetet på våra kunder, just närmast de här nämnda speditionsfirmorna och stora företagen som sköter själva om sina betalningar. Och i
det skedet så blev ju också tullens arbete sen ganska mycket internt ändrat. Tidigare hade tullkontrollen varit noggrann, detaljerad och skett vid gränserna. Nu ändrades den till kontroll i efterhand, stickprov och företagsinspektion. Systemet blev småningom också datoriserat, för tullningen sker mer och mer via ADB. Så också i flygtrafiken. Importören eller speditionsfirman ger en förteckning över varans innehåll och värde till tullmyndigheterna på flygplatsen, som matar in uppgifterna och klarerar dem via ADB-systemet. Efter det här bekräftas förtullningen och importören får en räkning över skatten som ska betalas. När varorna på 50-talet endast i blygsam utsträckning fraktades med flyg så hämtades frakten från Sjöskog in till Skatudden och förtullades i tullkammaren där tillsammans med annat gods. När flygfrakten sedan ökade med större maskiner och fördelaktigare priser började varorna förtullas vid flygfältet och allt sker nu tämligen rationellt och datoriserat. Passagerarna på färjorna, liksom också på flygplatsen, kan när som helst räkna med stickprov med knarkhundar. Då och då hittas mindre mängder narkotika, mest är det fråga om hasch. Det som nu kommer från Stockholm så måste man nog säga att vi har inga problem med de båtarna. För att det är ju, ens med båtrederierna, att liksom, de kollar med biljetter och sådant att inte folk får köpa mera som i de normala satserna. Sen då när det går till narkotika så alltid någon sån här missbrukare kommer, fast här i passagerartrafiken så är det nog ganska sällan som det är någon större mängder. Det är förstås då med passagerarbilar, så då kan man ju hämta lite mera och komma på, men inte med så här vanliga handbagage. Nå, var jämst de här varorna i så fall? Nå, folk har ofta, de försöker liksom rulla in i kläder och kan ha någon specialbotten i väskor eller sådär. Men att den tullman som då håller på med jobbet så kommer nog i allmänhet på det som de då gömt, om man bara då hamnar på stickprov. Spriten är av underordnad betydelse i fråga om smugglingen idag. Det stora spöket har blivit handel med narkotika som ökar år för år. Mest är det än så länge fråga om hasch. Vid tullaboratoriet i Otnäs analyseras ideligen olika prover som misstänks vara narkotika. Här är det vanligaste narkotikan, det här hashis-typ cannabis. Och det här konstaterar jag med analysmetoden att det här är nog, att det är cannabis av hashis-typ. Och det här är ungefär över 90% av all narkotika som kommer till oss. Laboratoriet undersöker sig av cannabisprodukter. Men hur ofta får ni in så här kraftigare narkotika som heroin och så här? Ja, no, det är då och då, men att inte varje dag. Inte. Men, att nu har det ökar hela tiden nog. Så att förhållandet ändras där mellan starkare och svagare? Ja, no, det är. Ja, nu ökar det här alla så här jämnt, skulle jag säga. Så att laboratoriet får mer och mer arbete när det gäller de här sakerna? Jo, det är nog. Det stämmer nog. Att i fjol ökade så där ungefär 10-15% mera prover. Vad känner ni till för olika sätt som tillämpas nu när det smugglas narkotika? Ja, det som nu har blivit vanligare den senaste tiden att folk smugglar narkotika i de här kroppsliga gömställena. Och sen också tejpar det fast i kroppen. Och sen så händer det ju också vanligare att det skickas per post. Och sen i de här, och gömda i
bilar och så vidare. Nu betyder det här med kroppsliga gömställen att det är väldigt svåra att hitta, komma på? Ja, no, de kan vara svalda också i magen. Att det syns ju inte alltid genast utanpå, utan det måste göra rätt medicinska undersökningar, röntgenundersökningar för att sen komma fram. Så att man måste liksom veta på förhand vem man ska undersöka? Man kan inte bara säga det sådär bara? Ja, no, det kan jag inte säga. Det är svårt att spå framtiden, framförallt i sånt här område som alla länder, som åtminstone de länderna som inte är precis uppbyggt till polisstater, så har stora svårigheter. Det har ju försökt få oss internationella överenskommelser. Kommer sig om odlingens förbjudande av vissa där narkotika odlingars ändringar till andra ändamål. Och när man och sen läser exempel det som hur landet ligger, eller läget ligger i exempel USA idag, så inte man så hemskt optimistisk att vi skulle ha det här sån kapacitet att vi kunde det stoppa det helt eller ens väsentligt. Det som är det bästa i dagens läge från tullens synpunkt, så det är det goda samarbete som vi har med polisen, och goda samarbete framförallt med den polissektorn som handhar även det här narkotika systemet. På det sättet får vi ju alltid lite reda på att vilka är de potentiella importörerna, och polisen har en ganska god vetenskap om vilka människor som hör till användaren. Men att de möjliga storlangarna är kanske också sådana som bara polisen tills vidare gissar på. De som ligger bakom med pengar här, så de är knappast själva och sätter sig i fara, utan de har nog alltid någon som sen sköter om det här själva importen. Tullens verksamhet inskränker sig inte bara till jakt på narkotika och pengar för den omättliga statskassan, vars skatteinkomster till hela 40% kommer in via tullens försorg. Nu för tiden är det så att tullen inte endast tar, utan också har någonting att ge gemene man. Och det är skydd för konsumenten. Tullaboratoriet sköter idag om livsmedelskontrollen i samverkan med Tullverket. Tullens stora organisation gör det möjligt för laboratoriet att kolla de importerade varorna innan de hinner ut på marknaden. Medan man i många länder hinner börja äta en vara innan den är undersökt, så har vi det alltså bättre ställt i Finland. I seklets början 1908 uppstod det första tullaboratoriet, där arbetet som också än idag gick ut på att undersöka varans kemiska konsistens för att kunna placera den i rätt kategori för den rätta tulltariffen. Olika metoder och instrument har funnits för att göra såna här analyser. Men efter många år fick sen laboratoriet som uppgift att ta hand om livsmedelskontrollen, och småningom också tillräckligt kapacitet för det här, och det skedde 1975. Allt livsmedel utom mjölk och köttprodukter som undersöks av andra inrättningar kontrolleras i